eftermiddag på er! För er som har varit här förr så heter jag inte Mike, jag heter Plåtis-Tobbe. Och det här är helt, helt sjukt bara att jag står här. Men det var kul att få härmas lite grann. Jag är här. Ja, nej, det är ni behöver inte vara oroliga. Skål på er, komma fram öl. Välkommen fram till Skottvångs öl. Skål, Tobbe. Skål. Och idag så tar vi en chip full av IPA för kalenderbitan. Så skriver vi upp det. Och som vanligt så hittar ni artikelnumret här nere. Tänk vad man kan åka väg på så här. Ja, så här. Så här går när man köper däck, hörrni. Så kan det bli det. Ja. Åker man på en komma fram öl då? Komma fram öl. Komma fram till Skottvångs gruva öl. Ja. Har du öl, Tobbe? Jajamän. Jag har lite så mycket camembert här. Ja. Hörrni, vi ska ta och njuta av de här lite och socialisera lite så att vi får se hur mycket ni får hänga med ikväll. Men det kommer ni... Ja, ni kommer få göra det. Jag lovar. Om ett annat. Finns det risk för det? Ja. 14 grader. 14? Ja. 14 grader i november. Vad säger ni om den då? Helt sjukt. Sjukt är det. Sjukt är det. Här är det. Gå upp hals. Kom igen. Vi hörs lite senare, hörrni. Och vi har inte sett er alls. Och vi behöver till för alldeles. Ska du röra Mike? Nej, jag har redan. Synd, du missade den. Ja, ska vara välkomna då. Kom man hem med Colette istället. Så där gör man inte Pia, va? Gör man sådär väldigt bra. Sorry. Nej, det var gott. Ja, god morgon på er, hörni, och välkomna tillbaka. Plåtis-Tobbe, jag och Eva, och Pia, Stefan och Mikko Patrik i den lilla bilen du har bakom. Tack för igår. Det var kul. Det var sent, sa de. Ja, det var det faktiskt. Vi hade skittrevligt. Vi stod först ute och snackade en hel del skit. Och sen så gick vi in till Mikko Patrik och snackade en hel del mera skit. Och sen var klockan väldigt mycket och vi skulle upp lite skapligt idag, fick vi för oss. Det verkar inte som att det varit lite skapligt idag, men så kan det vara ibland. Hur som helst, vi är i Skottvångs gruva, hörrni. Och meningen var att vi skulle gå på en pubafton här igår kväll, tänkte vi faktiskt. Ja, det är en gammal lokal de har här. Jag vet inte riktigt exakt vad det är för någonting, men det är en gammal gruva här, är det, som man nu har gjort om, och man har lite restaurang och vi har en brände mig. Vi tar och ser om vi kan få bukt med det kanske. Fick vi inte, det blir inte bättre än sådär. Jag hoppas att det funkar. Hur som helst. Skottvångs gruva. Härligt. Vi skulle som sagt ha gått in här. Det har en restaurang i huset. Där borta har man. Och där hade man tydligen någon sorts pubafton igår. Hade man. Och vi skulle ha gått dit, men som sagt var Mikko och Patrik bjöd upp till en pubafton istället, så att och det har varit en pubafton som inte går av för hacker. Det kan vi säga. En del av oss är trötta idag. En del av oss är inte alls så trötta idag. Så kan det vara. Ja, men vi går väl och tittar lite på det här, tror jag. För det här är lite jäkla fin miljö här kring Skottvångs gruva faktiskt. Man har lite såna här gruvhål heter det, va? Tror jag. Om man blir sugen på att ta ett dopp. Det ser inte så badvänligt ut. Det kan bli lite jobbigt att komma upp också, se. Men ja.
är ju faktiskt lite småskumt det här. Alltså att vi sitter ute och käkar frukost i november. Det tillhör inte riktigt det ordinära kanske, men så är det. Vi tänkte sitta här i det här vindskyddet och käka lite frukost nu. Tror att det är väl typ en 14 grader varmt ute. Inte dumt va? Inte dumt. Men nu tar vi väl och mumsar in på lite frukost hörni. Skål. As usual. Man hade en liten en utställning. Man gick en liten slinga upp i skogen. Man bakom här. Gjorde man. Därför var borta så länge. Ja, jag gick och tittade lite där faktiskt. Det var lite små suspekta saker faktiskt. Var det. Nu ska vi se. Vad har vi för macka här då? Där var min macka. Ost och skinka, ost och salami och ost. Mm. Jävla stor bit hund. Mm. Och ofta nu ställde i maten. Mm. Ställde den här som en ägg. Stockholm Food and Wine. Check på den. Står precis och ska köpa drinkbiljetter här borta tänkte vi. Så att det var fler som hade tänkt samma tanke idag tyvärr. Så att så kan det vara ibland. Nu klipper man en väst. Det är många valpar på den väst. Får se om jag hörs i alla fall, men ta och gå lite här då, tror jag. För det här det handlar om, gå runt och prova lite dryck och lite mat. Och just nu så går vi och sippa lite på en Trosa IPA är det. Väldigt fruktig och god var den. Så vi fortsätter med att botanisera lite här. Och håll lite gött på Food & Wine i Stockholm. Saluter! Kampanj ska ligga minimum 15 månader, men här ligger vi på 2 år istället.